Okej, då ska vi börja att jobba med färger i Lightroom. Vi ska lära oss att kontrollera färgerna i Lightroom. Det finns lite olika sätt du kan göra det här på. Det allra vanligaste sättet kanske är att gå till grundläggande fliken här till högerkanten. Under grundläggande fliken, längre ner, så har du någonting som heter närvaro. Och längst ner i de reglagen så hittar du reglaget mättnad. Det här mättnadsreglaget gör så att om du drar det här mot plus så blir bilden mer mättad. Det ser ni ju här. Och drar jag den ända till plus 100, ja, då blir ju bilden nästan helt förstörd, helt utomjordiskt mättad faktiskt. Man brukar ju ligga någonstans på plusset här beroende på bilden, men man drar dem sällan till dess yttersta gräns. Detsamma gäller om vi drar mättnadsreglaget neråt. Drar jag det till minus 100 så ser ni att bilden blir helt svartvit. Och höjer jag den här från minus 100 och uppåt så ser ni att lite mättnad kommer tillbaka i färgerna. Och det är inte alls fel att dra ner en bilds mättnad. Det är inte alltid vill ha dem mer mättade. Ibland mår de bra av mindre mättnad också. Så glöm inte bort det. Det finns dock ett väldigt stort problem att jobba med mättnadsreglaget enbart så här i Lightroom. Och det är, om jag drar upp den här igen. Som ni kan se här så blir alla färgerna i bilden mycket mer mättade. Det röda blir mycket mer mättat. Vi har grönt här uppe och gult som också blir mer mättat. Och även det här blåa färgen här nere blir också mycket mer blåare. Och det är inte så ofta, eller jag ska säga väldigt sällan, som man vill att hela bilden ska påverkas av mättnaden. Vi kanske bara vill dra upp mättnaden i det gröna här uppe eller i det blåa. Och då funkar ju inte det riktigt med det här mättnadsreglaget under grundläggande fliken. Hoppas ni hänger med på hur jag menar här. Det tror jag också att ni gör. För nu ska vi kolla på ett annat sätt som vi kan kontrollera färg på i Lightroom. Så jag stänger helt enkelt grundläggande fliken här uppe. Så ska jag gå ner hit till NML. NML står för nyans, mättnad och luminans. Så vi öppnar den. Och här ser det ut så här istället. Ni ser att det finns en massa olika kanaler här i, eller reglage ska jag säga, i rött, orange, gul, grön, turkos, blå, lila. Häng kvar nu, för att om ett litet tag så ska jag berätta exakt hur det här NML-läget fungerar. Så där, då ska vi gå lite djupare ner i det här NML-läget. Och ni kommer ihåg vad det stod för, va? Just det. Nyans, mättnad och luminans, vilket också speglas här under. Nyans, mättnad och luminans. Och i det här läget så kan jag ändra färger selektivt i bilden. Exempelvis nu, om jag vill att de gula färgerna i bilden ska bli ännu mycket gulare, då ska jag gå till mättnad här under. Leta upp det gula, det har vi här. Och så lyfter jag det till plus. Ni ser hur bilden förändras. Jag överdriver här lite nu så att ni ska se förändringen. Vi går upp till plus 100. Ja, ni ser ju här hur bilden förändras. Och hur de gula färgerna blir mycket mer gulare. Men bara de gula färgerna, inte de blå som det var tidigare i det grundläggande reglaget där du ändrade alla färger i bilden när du drog i mättnaden. Så om man säger att vi exempelvis vill lyfta det blåa i den här bilden, då kan jag helt enkelt gå in i det blåa reglaget och höja det. Eller som jag sa tidigare, sänkat. Så i alla fall kanske man ska sänka det lite. Vi har lite gröna nyanser, ser jag ju här uppe. De vill vi gärna höja.
Och de gula är ju de, det är ju mest gula ton, eller gul färg i den här bilden. Här uppe. Och så har vi det här lilla röda också. Kan jag höja mättnaden även på den. Och nu har vi selektivt valt här vilka färger vi vill göra mer mättade respektive mindre mättade. Så funkar det här reglaget NML och under mättnad. Man kan också gå ut i bilden med den här lilla ikonen där uppe. Så trycker man helt enkelt någonstans i bilden. Så håller ner musknappen och drar den fram och tillbaka. Då slipper man tänka på vilken färg det egentligen är man jobbar med. Här ser vi att det är de blå nyanserna vi jobbar med. Och då kan man höja det blåa den här vägen också. Så det finns lite olika sätt. Om vi hoppar till vänster om mättnad till nyans och mättnad. Vad nyansen gör är att den ändrar egentligen färgernas utseende. Så om jag exempelvis tar de här gula och jag säger att landskapet här uppe vill jag ska bli mycket grönare och mycket frodigare. Då kan jag ta den gula och lyfta den mot plus. Om jag drar den ända upp till plus 100 så ser ni att det blir så här väldigt konstigt grön färg. Men lyfter man det bara lite så kan man få in mer grönt i bilden. Detsamma gäller ju om vi drar reglaget neråt så kommer du att få in mycket mer gul-orange känsla i bilden, i färgerna. Och jag höjer en varningens finger här för att ofta så vill man ju behålla så som det såg ut på platsen när du fotograferade det. Så det här brukar man ju göra ganska lite. Man väljer liksom inte att dra den längst upp utan även här är man lite försiktig med hur man ändrar. Men här kan man ju få in olika toner i bilden då. Det gäller ju även det blåa här om vi vill ha det i någon annan färgton. Så den här är också jätteviktig. Många känner ju till mättnadsreglagen i Lightroom men nyans vet jag inte om många av er jobbar med. Kanske det är så. Vi hoppar över mättnad för den när vi kollar på. Och så går vi till luminans istället. Och vad luminansen gör, det är att den ändrar hur ljus respektive mörk en färg ska vara. Så om jag väljer det gula här eftersom det gula är dominerande i den här bilden. Så drar jag helt enkelt upp det gula. Då ser ni att alla de nyanserna som är gula blir mycket ljusare. Och jag kan dra ner det gula, då blir de mycket mörkare. Man tar egentligen bort en hel del av ljuset från just den färgen som du väljer då. Och det här är egentligen NML-läget. Nyans, mättnad och luminans. Med det här NML-läget i Lightroom så kommer du kunna kontrollera färgen jättebra i Lightroom. Till skillnad då kanske från det grundläggande mättnadsreglaget. Du har mycket mer kontroll här. Vad man sen kan göra när man har lyft lite, vi ser att vi lyfter lite av det gula och det blå här exempelvis. Om vi känner då att det blir lite för mycket mättnad i bilden, ja, då kan vi gå in och justera det här i grundläggande och dra den neråt. För då påverkas ju hela bilden, men då har vi ju redan höjt det gula och det blå. Så på det sättet så kan man ju kontrollera färgen i Lightroom. Nu skulle jag vilja veta vad du använder för efterbehandlingsprogram. Är det kanske Lightroom, Photoshop eller är det något helt annat program? Jag tycker du kan skicka en kommentar till den här videon. Om bara en liten stund här så ska jag visa er hur du kan använda NML-läget för dina svartvita bilder. Nu ska jag visa hur du också kan i det här NML-läget jobba med svartvita bilder. Om vi kollar här så vet vi ju ungefär vilka färger det finns i den här bilden. Så vi vet ju att det var mycket gult här uppe. Så då
Precis som vi egentligen gjorde i det här luminansläget, fast vi har svartvitt nu, så kan vi göra de gula tonerna i den här svartvita bilden ljusare eller mörkare. Vi kan testa här nere också på den här blåa som fanns här nere. Då ser ni, det blåa blir ljusare respektive mörkare.